Ingen problem. Vi tar det. Vi tar det. Åh, yeah! Okej, okay, ja, men det gick bra. Det gick fantastic. Hej allihopa och välkommen tillbaka till Mario Rabbids på kanalen Mustachtic. Det är jag som är Danne och idag så ska vi gå vidare mot värld 3. Vi har just varit i Sherbert Desert, vilket jag tyckte var jätteroligt. Här hittar vi till rör, måste kolla läget. Hittar vi nu mer skatter? Någon skatt ska vi hitta. Jag är fortfarande väldigt sugen på att gå tillbaka och göra lite challenge, men jag tänkte vi går igenom en värld. Ah, jaha. Buah, gym. Laboratory, all right. Vad bra. Men är vi tillbaka på framsidan? Ja, men det är vi ju. Men just det, var det inte en värld vi hittade? Oh, vad är det här för ställe? Det är massa grejer som jag bara, vart har vi varit förut riktigt? Oh! Hej, silver! All right. Ancient Garden VO. Okej, okay, ny artwork. Okej, okay, cool. Det var lite cool artwork. All right. Jag blev lite förvirrad här för jag trodde det var hit vi skulle. Men var det kanske var att, för man kan ju fortsätta gå åt sidan här runt slottet. För jag vet att vi kom ju till ett ställe där vi gick fel en gång. Då vi var typ, vi kunde inte gå dit där för vi inte hade någon kraft. Men nu har vi den där flytta på statyrkraften. Men Jesus, kan det här vara en skatt då? De bara kastar runt mig, jag fattar ingenting. Vad är det som händer? Oh, vad var det för någonting? Ja, en kaktus. Men sen såg det känt den här blomman här är gjord av marsipan. En traditionell svensk prinsesstårta, eller det är så jag hör. Jaha, namedroppar Sverige i ett Mario-spel. Varför inte? Ja, här har vi varit. Ja, du ser, det är så svårt att komma ihåg vart man har varit, för det är lite förvirrande. Men vi gick iväg den här, runt den här vägen förut. Jag tänkte att det kan lär vi kunna göra igen. Eller fortsätta gå åt vänster bara. Ja, ah, här! Kolla, Spooky Trails, för det var hit vi kom. Men vi inte kunde gå vidare, för vi inte hade någon kraft. Men nu har vi ju någon kraft! Gud, vad bra! Ja, ah, jag sa att det skulle bli någon spökigt. Vad kul! Ja, det är statyn. Åh, nej, vad gulligt! Oh my god! Kolla busen där, så de försvinner. De ser, jag tittar på dem. Åh, nej, det kommer bli jättesvårt. Boos är alltid det svåra, alltså. Wow, vad ska man med den här? Ska man gå hitåt? Nej. Jo då. Ah. Okej. Okay. Kan jag flytta den där? Det kan vi göra. Ah. Åh, nej. No. Jesus, det här blir ju svårt. Vänta. Okej. Okay. Skynda. Okej. Okay. Skynda. Pop. Och så, nu är du. Ingen problem. Vi tar det här. Åh, oh, yeah! Okej, okay, ja, men det gick bra. Det gick fantastic. Kan man ta mer än det kanske? Varför inte? Det skadar inte oss. Bär omkring på en staty. Skadar ingen. Yay! Jag fick vapen. Yeah! Inte Mario, jag köpte just ett vapen till mig. Ah, oh, okej. Okay. Peach. Vad bra. Ooh, Royal Rabbid. All right. Cool. Kan man gå in... Ja, oh, men sån hammare. Men gud, vad många krafter vi aldrig har. Vi tar med den här. För du kommer till den här världen så ska vi köpa nytt. Innan vi går in i nästa battle tänkte vi ska köpa nytt vapen. Jag kan lika gärna köpa Peach. Jag ska fortsätta det här med att byta runt igen. Och nu tänkte jag ska köra Peach och Rabbid Luigi. Jag tycker det är några i mina toppfavoriter just nu i alla fall. Jag har fått några tips nu också. Man ska uppgradera det här Heroes där med Mario. För man kan tydligen göra så att man tar mer skada och göra två gånger. Vilket är ganska bra så. Spooky Trails, spökestigen. Ett ställe som är väldigt förtjänar sitt namn. Åh, oh, vad läskigt. Men inga tecken på att Bowser Jr. eller Spawn har varit här. Det kan vara var som helst. Åh, oh, ett brev, okej. Okay. Ja, kanske vår mystiska kompis kom med ett svar åt oss. Och grattis för att hitta Spooky Trails. Visst är det bra, häftigt. Gå in i gaten framför er. Okej. Okay. Wow, vår guardian angel är verkligen bra.
Bakom mångaten här, Moongate, finns ett botemedel mot den sjukdom som springer igen hela Mushroom Kingdom för alldeles för länge. En champion som har sovit alldeles för länge kommer att vakna och göra allting bra igen. Men för att komma till honom måste du hitta två försvunna relics of goddess. All right, gudinnas reliker. För dina relikerna måste... och den här champion, en herr Tompa, ska vakna och sjunga av glädje när den är framför honom. Wow, det låter jättenice. Och jag har inte så många ledtrådar, men vi har i alla fall en plan. Vi hittar de här relikerna, va? Right. Coolt. Eller vi vill in hit. Kanske det vi vill göra. Och så sen... Okej, så man ska igenom den där dörren där borta. Okej, coolt. Jag är lite nervös. Spooks är farliga. De är läskiga. Ja, men det är de. Okej, här ska jag kanske... Två pedestaler. Båda är tomma. Och kanske hit vi måste ha alla relics. De två relicsarna. Okej, en guld och en silver. Wow! Oh nej, det var battle här! Jag glömde köpa! I och för sig. Defeat 10 enemies. Okej, men då skulle vi kunna... Jag får fortfarande köpa här, tror jag. Okej. Prepare for battle. Battle HQ. Okej, då ska vi köpa... Jag glömde kolla här. Nej, jag har redan... Okej. För det de sa, jag ska uppgöra det här. Vart har vi Icy Stair? Där! Man kostar 60. Multi-hero side. Det är den som är så himmelens bra. Sen ska hero side kan man bli... Okej, det är de här jag ska ha. Det är det tipset jag fick, okej. Okay. Med weapon, okej. Okay. Så Mario har jag redan köpt ett hyfsat nytt vapen till. Så det här ökar det ganska mycket. Den vill jag nästan ha med honom. Och hans rocket launcher är inte jättefancy. Men Peach i alla fall. Hon har då som en handgranat den här. Den är bara plus lite grann där. Men som jag ska säga här då. Vad var det för att vi hittade det här? Var den här vi låste upp? Royal Rabbit det var det. Men den var inte så bra. Valkyris. Oh. Cover damage low, cover damage medium. Vad innebär det? Jag vet inte. Vi kör på en sån, varför inte? Equip, tack så mycket. Det var inte mycket mer i damage per se, men mer area damage. Okej, okay. Jag ska se vart alla fiender. Oh. Okej. Okay. Och nej, de är spooky sig nu. De är spökiga. All right, vi kör. All right, det var lite vågat egentligen. Okej, okay, nu kan ju långt kan du springa. Inte så långt vi hade hoppat. Okej, okay, du får springa dit. Och sen springer vi till Mario. Kan du nå hela vägen då? Nej. Och så är det bakom is där. Ah, Jesus. Det var inget bra alltså. Okej, hej kompis, vet du vad? Bazooka! Då springer jag bort med grejerna till. Aha! Just det. Grabben. Mario, du får hoppa. Jesus, det är så mycket. Alla kan göra illa med så mycket här. Det är farligt. För den här kan inte heller göra illa med. Jag vill flyga iväg och skjuta han. Kan vi inte ställa oss här bakom då? Eller kan man skjuta så långt? Jag har sån svår känsla för det där med vem man kan skjuta eller inte. Men här når vi. Kolla. Oh yeah! Bam! Oh! Dippy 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 doo! Ska vi ta Hero Sight? Inga stora gubbar än i sikte. Så det är lugnt. Okej, okay. Superfekt. Ja, vi lika bra ta den. Innan vi får veta något annat. Innan det kommer en massa annat elände. Okej, okay. Peach. Du kan gå och... Ja, men det här bakom tror jag. Mm. Nu är det. Och så skjuter vi på den där. Oh my god. Ingenting når. Ta den där weapon damage. Det blir bra. All right. Ja. Det var den rundande. Det blir bra. Det är lugnt. 10 damage. Det kommer enemies. Det kommer alltså folk spåna. Det är väl det som är grejen då. Han tar hero sight. Då är jag inte riktigt van med det där. Hörde du? Boom. Au! Men just frysningen jobbar som att man kan göra sina specialattacker, va? Det är inte så att de blir frysta som de kan göra något annat. Så är det. Där ska vi göra illa. Där ska... I och för sig, det är den där... Jesus. Och kan göra illa... Nu har alla hero sight.
Varför ska alla bara göra illa mig? Jag trodde vi var vänner! Nej! Ah! Wow, wait, what? Åh, oh, de spånar nu. Okej, okay, jag är med. Hej kompis, hur mycket dör han av det där? Tror inte det. Vi kan springa hit upp. Peach är med. Boink! Ah, han dog. Nice. Au! Au! Du inka mig! Men gud, det var inte jag beredd på. Och här, då kommer han göra illa sig. Det vill jag inte. Åh! Oh. Okej. Okay. Kan gå med det här. Nej, fel håll! Alltså, du sprang på fel sida, för guds skull. Bada, bada, bada! Okej, okay, ja, vi får göra den där i alla fall. Så, det blir bra. Träffar alla, nice! Åh, nej! Ah, det är ingenting som går för till min favör just nu. Alla gubbar blir elände. Kan jag skjuta någon annan? Nej, det går inte. Jesus. Ah, nej. All right, det här... det här blir en svår runda. Det löser sig. Ja, det var bara vanliga i alla fall som gubbar som kom fram. Det är bra. Au! Gagga! Jag måste ha koll på vem som har den där hero site eller vilka som andra som har den grejen, för den är dangerous alltså. Kan ni sluta hoppa på mig, det gör ont. Inga fler sådana där nu. Inga mer. Han gör också. Han skjuter först. Ja, men sluta inka, det är inte okej. Okay. Hur ska jag göra? Hur ska jag göra? Nej, inte ink! Ah! Jesus, han gör ju jätteilla sig nu. Det är helt galet ju. Okej, okay, så jag måste vara duktig nu med Mario. För Mario är den enda som inte inkad just nu. Alltså shit, det är ju helt galet. Men jag kan i alla fall springa på gubbar, så det blir bra. Jesus. Och han tatuering... Såg inte, det är först nu jag såg att de har tatuering som är bakom mig som heter ditt face. Vad gulligt. Men galna, det var de här. Men galna. Ah! Nej! All right. Okej, vi måste... Peach måste tillbaka till teamet, tror jag. Hon måste använda sin healing ability, man. Ah. Hur långt når du? Det är något där den står. Okej. Okay. Så... Om Mario... Han springer och tar någon smäll här. Jag vill stå där. Alltså sen så vill jag röra på mig för... Ah, Jesus. Det här är inte bra. Ah! Fick så mycket pisk. Det är sjukt. Ah! All right. Jag måste få en heal. Kan du komma fram? Det kan du. Bra. Mario måste skjuta ner honom. För att han måste... Så här måste jag göra. Kolla här. Ta bort honom. Bam! Bouncy, bouncy. För nu måste... Åh, golden shot. Nice. Det jag typ känner är att... Rebel Luigi måste typ gå och ställa sig där. Bara ställa sig där, liksom. Och så nu måste hon hoppa. Och göra så de healas. Ah, och ställa sig fel, inser jag nu. Clear. Så, tack. Protection, tack. Yeah. Okej, okay, ja, men det blir bra. Det här går inte bra, så. Oh my god, what? Nej! Nej! Hon står helt öppet, varför gjorde jag sådär för? Jag var bara tvungen att... Hon ska bara ställa sig precis bredvid. Varför ställer hon sig inte precis bredvid? Åh, oh, så dumt. Nej, Peach, nej! Oh my god, nej! Mario! Okej, okay, jag måste nöta ner honom nu. Det här går inte. Jag kan inte bara köra protect. Men jag måste köra offense, all right? The best defense is a good offense, som man säger. Han gör en till hero, så han gjorde en hero site. All right. De där ska åka dit nu, kan jag säga. Allihopa där ska gå dit. Först ska jag vampire på allihopa.
Så nu är det ingen som har hero sight. Bra. Eller hero, jag vet inte vad det heter för dem, men kolla. Så, och sen så springer du. Jag behöver inte göra så här, men ja, det blir bra. Så här. Nej! Ah! Det var han hade det. Nej! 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 Åh, oh, nej! Okej, okay, det här blev ett problem. Nej, vi kör på den. Och sen så får det gå dit, så vi måste ta ner de här gubbarna. Jesus, vad dåligt det här går. Ja, ah, det är helt galet. Och då gör vi så här. Och så gör jag bara, nej men hörni, vet ni vad? Ah, dugen! Golden shot på båda två! Ah, där snackar vi cash. All right, okej. Okay. Ah. Åh, så dåligt. Båda mina secondary är borta, så det här går ju bra. Men får jag komma dit med hammaren på de där här borta? Uppenbarligen ska jag bara nöta ner dem. Jag måste ju bara komma dit. Boink! 50. Ingen mer hero sight. Nej, inte ink också! Ah. Det är där jag åker dit på, liksom. Åh, nej. Åh, nej. Jag vill inte dö på det här sättet. Nej, jag gör det igen. Okej. Okay. All right. Okej. Okay. Okej, okay. Vi gör så. Vad är smartast här? Jag kan gå och ta en smäll. Nej, jag kan inte göra illa någon. Jag kan inte göra illa någon. Om jag rör mig blir jag skjuten. Oh, nej. För jag kan inte göra någonting. Oh. All right, då får jag göra det. Ah, han inkar mig. Kan du sluta inka mig? Det är inget kul. Spring fram och beskjuta han. Nej. Nej, det är kört. Alltså, det är så kört. Poink. Hej. Jag är rädd. Jag är rädd. Nej, han gör... Ah. Alla olika tatueringar, vad gulligt. Det tror det var inte en, det är inte samma tatuering. Alla olika tatueringar bak i skallen. Nej, du ser nu vi kör det. Tusan. Åh, nej. Okej, ja men låt mig försöka gå till. Okej, okay, nu är vi tillbaka igen. Ska vi se, nu ska jag försöka vara lite smart här. För om jag nu kan få Peach att kunna skjuta på alla de här tre. Typ om hon landar där på något sätt. Så att om hon då kanske kan hoppa på... Jag är lite osäker på hennes range här. Men jag tror att om hon hoppar hit, då ska hon kunna skjuta på alla tre där. Om vi har tur. Så det är det jag hoppas på. Åh, oh, kom igen. Då skulle vi faktiskt kunna... Ja... Men dock en ner i alla fall. Och en blir väldigt skadad. Så vi kör på den. Bam! Åh, det var critical! Ja, men tack. Tack för tur för egen skull. Oh, vad hon för? Hon som sög till sig där. Det var ju coolt. Okej, okay, så... Här får vi göra då. För nu får hon då där borta kommer skjuta på Rabbit Luigi. Jag måste franksa. Nej, de skjuter på honom! Au! Nej, inte ink! Ah, Jesus. För nu är det så synd, för Mario skulle ju behövt... Hur långt... Nej, jag kan inte göra... Han kan inte använda sin special än. Ah, Jesus. All right, det var mindre bra. Men jag kan ta bort den där som står där i alla fall. För jag tror att nu är det bara de här fyra som är kvar nu. Så tar jag bort den här, då har jag större chans att klara mig. Åh, bounce! Kolla vad som hände där. Det behövdes inte, men det gick bra! Hurra! All right, det blir vidare i alla fall. Jag tror det bara de tre... Jag tror det bara jag behöver ta dem. Och igen, Mario behöver egentligen bara komma fram till dem. I en klump. För hans hammare gör ju inte illa blocken heller. Han kan bara ställa sig bredvid ett block och bara slå allihopa. Jag tror jag måste ha en pris bredvid. Annars så jag snör in han nu som helst mot de här tre. För de har just använt sina movement-grejs. Nej, han har sin. Okej. Okay. För nu vill jag springa fram på den här. Och så kan jag landa bredvid de andra två. Vänta, hur stor? Nej. Jesus. Ah, okej. Okay. Vänta. Böp. Den. Då måste han slå alla som är i... Okej, så måste det vara. Okej. Men då, för då kan vi bara göra... Nej, jag tycker perfekt knappar. Så, okej, gör så här. Bonk. Och så får ni landa...
Ja, han kan landa där i och för sig. För skojs skull. Och så landar han sen. Vänta, kan han slå där? Ja, vi prövar. Jag vet inte om han... I och för sig, jag behöver inte pröva nu. Jag ska... Åh! Ah! Nej, inte ink! Mm. Okej, okay, ja men då kan vi ta bort. Skadar en. Skadar en. Så. Jag skulle bara två. Varför inte? Det är ju heal på det. Kolla nu. Nej, jag skulle hoppa. Ah, jag skulle ju hoppa. Du vet, jag måste tänka. Jag måste seriöst ta ett fortsättning. Jag måste ta mig en liten tänkare. Varenda gång jag ska göra någonting. För det här går inte. Jag känner jag gör alldeles för många misstag hela tiden. Så, snyggt. Tack så mycket. Äntligen gör jag någonting rätt. Mm. Okej. Okay. Ah, ja, men du får ställa det här så någon kommer runt hörnet så får du bara blast. Blast dem. Let's go. Kan du skjuta så? Jag prövar. Jag tror inte det går, men... Bam! Vill bara förstöra. Nu du. När han rör sig nu, då kommer han bara åka dit. Vilket håll han far åt så kommer han få ont. Och det gör det värt det. Bam! Oh, critical bounce. Åh, oh, kolla! De skjuter i luften. Volleyball! Åh, oh, yeah! Ah, snyggt. Dog han inte? Jo, det gjorde han. Haha! Just det. Jesus, vad svårt det där var. Åh, oh, perfect! Snyggt, jag trodde inte jag skulle få. All right. Yeah! Awesome! Var det första världen bara fick en heal direkt. 25 gems sån där också. Wow. Nice. Alltså, Jesus. Vi fick jättemycket pengar. Ooh. Här har den stora gaten där bara öppnades. Vad konstigt. Vad? Huh. Visst var det små på sidan också. Men som byggt det här stället gäller verkligen gates. Vi kanske måste köra ut och springa och kolla läget. All right. Det ska vi göra. Men vi ska göra det då i nästa avsnitt när Mustachtic spelar Mario Rabbids. Det här blev en jobbig start i den nya världen, men det blir spännande. Där är också en väg. Kom vi därifrån eller kom vi därifrån? Eller vart kom vi ens ifrån? Jag har ingen aning var du kom ifrån. Jag är förvirrad! Tack så mycket för att titta på sin rolig episod. Nästa gång, det är jag som är Danne och hejdå!